att byta både ekonomisystem och CRM-system och lönesystem vid ett och samma tillfälle utan en möjlighet att gå tillbaka om det blir fel. Det är ett ganska modigt beslut. Aspia är en ledande nordisk aktör inom redovisning, lön, rådgivning och skatt. 2018 så bestämde sig PwC för att avyttra sin verksamhet inom redovisning och lön, och IK Partners förvärvade den verksamheten. Och där kom jag in med uppgiften att bygga en IT-avdelning, inklusive fundera ut vilka system vi ska ha, hur ska de fungera, hur ska de hänga ihop. Vi hade 2 år på oss att genomföra arbetet på, och det är ganska kort om tiden då. Jag är en tredje anställda in på Aspi IT. Största utmaningen då var att ta sig från det gamla till det nya systemlandskapet vi skulle bygga upp. Och till råga på allt så hade vi precis börjat jobba hemifrån under covid-pandemin. Så det här skedde ju då på distans dessutom. Men det gick så bra. Aspi är born in the cloud, det får man verkligen säga. Ska man vara innovativ, då måste man använda molntjänster. För det är där de nya funktionerna kommer först. Men framförallt handlar det för oss om att kunna skala upp i takt med att verksamheten växer. Vi kan jobba vart som helst, vi kan möta våra kunder digitalt, vi kan själva jobba hemma eller från kontoret. Åh, jag tycker det är helt fantastiskt att jobba mot målet. Det betyder att jag kan checka in när jag vill, hur jag vill. Och vi jobbar idag med Norge, Finland, Danmark också. Det spelar ingen roll var de är, för vi kan arbeta tillsammans. Ska man gå till molnet, då måste man bygga säkerheten utifrån hur molnet fungerar. Så hela tiden så slår vi ju på nya funktioner på säkerhetssidan. Säkerheten på Aspia är inbyggd från början. Den är alltid där. Angriparen står inte still. Därför kan inte vi stå still. Framtiden för Aspia tror jag är superpositiv. Vi har ju drivit digitaliseringen i branschen extremt hårt framåt. Det är ju superhäftigt. Tack.